Tack, Margareta Sandstedt. Tack, herr talman, och tack statsminister för rapporteringen. Jag har en fråga kring EU:s strategi på elmarknaden. Jag känner mig orolig för den och även tagit upp den tidigare i EU-nämnden. Och vad jag har kunnat sett här så har kommissionen gjort beräkningar på vad den här strategin kommer att kosta. Och det är alltså 400 000 euro. 400 000 euro motsvarar ungefär i svenska kronor 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket pengar. Och vi vet samtidigt att det brukar bli dyrare i längden än vad man först har beräknat. Men trots det här så lovar eller påpekar statsministern att det här kommer att gynna elkonsumenten. Vi kommer att få lägre elpriser. Och jag tror här att man står inför ett pedagogiskt intressant problem att kunna förklara det här för svenska folket hur det ska kunna gå till. Vi vet också att producenter är inte bara producenter utan de är även distributörer. Och man är ägare av infrastruktur. Och man sätter också då, sitter på avtalen själv med konsumenterna. Och samtidigt så domineras marknaden av ett fåtal aktörer här nationellt. Och det är ju Vattenfall då, och Vattenfall och Company bland annat då. Så att det här, bakgrunden med det här och detta tillsammans med EUs planerade energistrategi. Med löften om billigare elpriser gör att det här känns inte särskilt trovärdigt. Tack. Statsminister. Herr talman. Som jag förstår så är Sverigedemokraterna mycket tveksamma till den här gränsöverskridande idén om att vi ska bygga ihop våra el- och energisystem i Europa. Det är ju ett rop på egentligen en återgång till där vi startade någon gång på 60-70-talet. Det vill säga där alla byggde upp sina energisystem för att tillfredsställa sina egna behov. Problemet med det, med de kunskaper vi idag har om klimatpolitik och liknande, är att det är ju ett sätt att binda fast oss i beroende som ju återspeglar att länder har väldigt skilda förutsättningar och de flesta i realiteten små alternativ till fossil bränsleberoende. Därför så har ju vi uppmuntrat ett tänkande och ett sätt att bygga ihop våra el- och energisystem som möjliggör för export, handel, för att kunna komplettera dagar vi har behov med andra dagar då vi kan exportera. Och som vi dessutom menar öppnar upp för mer klimatriktig el- och energiproduktion, bland annat från Sverige. Men det finns andra som också har de möjligheterna. Vad är det då för stora kostnader som Margareta Sandstedt anger? Ja, det är ju naturligtvis infrastrukturen som behövs för att kunna forsla energi och elektricitet över Europa och att säkerställa att inget enskilt land blir isolerat utan koppling till andra. Vår poäng, och det framgår också av slutsatserna, är att det huvudsakligen ska vara marknadsdrivet. Alltså det ska vara baserat på tariffer och det går att räkna hem detta med avkastning och liknande som gör att det inte hamnar på skattebetalarna. Vi har ju snarare förordat att en mycket liten del och som en sista hans finansiering ska handla om EU-gemensamma medel och kommer naturligtvis att inskärpa detta. Dock har vi inte sagt en sak, vill jag understryka. Vi har inte lovat någonting när det gäller elpriserna. Det tror jag man ska vara utomordentligt försiktig med att lova. Det påverkas naturligtvis av hur mycket vi klimatstyr, men det påverkas också av vilken total produktionskapacitet vi bygger ut. Och det är väldigt mycket som med den svenska energipolitiken i händerna på marknadsaktörer, mindre än med via politisk styrning. Tack. Margareta Sandstedt, följdfrågan. Talman, jag ser ändå stora problem med det här, att vi går med på det här. Det här systemet har vi haft i Sverige nu och det fungerar inte uppenbart. Jag tror inte det kommer att fungera heller på europeisk nivå. Och vi har ett annat problem också med nätavgifterna. De här nätavgifterna kan ifrågasättas starkt och jag får ju också påminna statsministern om att medlemmar i regeringen har gått ut och sagt att man behöver skaffa treglasfönster. Det här kommer att bli väldigt dyrt i längden med alla de här kostnaderna och jag känner mig orolig för regeringens omdöme i den här frågan. Jag tror också att det finns många ute i landet som delar min oro i saken. Tack, statsministern. Ja, herr talman. Ja, det som, den oro som finns i landet, det är folk som får hem sin elräkning och så öppnar de kuvertet och så säger de det här är alldeles för dyrt. Det kan vi alla begripa. Folk kan bli upprörda över höga elräkningar.
Men frågan är om det kopplar ihop med den här frågan vi nu diskuterar. Är vägen till att få kuvert som man blir gladare över att motta att återgå till en nationellt uppbyggd el- och energimarknad? Det tror inte jag ett ögonblick på. Det är snarare så att det kommer visa sig bli dyrare. Då är vi tillbaka till detta. Då ska svensk energiproduktion syfta till att klara de där toppbehoven den kalla måndagen i januari när industrin ska gå igång och alla ska åka till jobb och till skola. Det vill säga att vi kommer att ha en kraftig överkapacitet som vi inte kan göra någonting med. Vi eldar för kråkor istället för att kunna sälja detta till andra, få in exportintäkter, jobb i Sverige som bygger på att vi kan sälja vidare energi till andra länder. Men det går inte att sälja vidare om det inte finns kablar och system att försörja som går över till andra länder. Det är det som handlar om den här kabeln vi nu för över till Baltikum. Dagar då det är mindre kallt i Sverige, då vi med goda klimatförhållanden producerar el, så säljer vi det till baltiska länder. Och vad är deras alternativ, Margareta Sandstedt? Jo, det har de i ryggen. Det är Ryssland. Det är gasen och oljan som kommer via de gamla systemen som de vill slippa sitt beroende av. Hänvisa nu inte Europas länder till gamla dåliga lösningar och sitta fast i nationella svar. Det är inte billigare. Sen så ska vi ha respekt för att människor tycker att elnotan har blivit dyrare. Men det är faktiskt en helt annan diskussion och inte det som de här initiativen handlar om. Tack. Nästa frågeställare, Jonas Sjöstedt. Tack, herr talman, statsministern. Det här